Är vi online? Kul. Som det heter i de här tiderna. Hur är läget, Mattias? Kul att du är med oss. Det är mycket bra. Det är sol. Ja. Det är sol. Det är varmt. Ja. Både du och jag har våra respektive jackor på oss. Du tog på dig en jag var tvungen att ta på den bara för att jag inte ville vara. Jag vill ju också ha en cool bomberjacka på mig då. Det är klart du ska ha det. Det är klart du ska ha det. Jag älskar såna här. Jag älskar såna med färger. Vi pratade om det strax innan. Jag har ju såhär Modesty Blaze-jacka som jag köpte till hela teamet. Det var bara jag som tyckte det var kul. De andra fyra tyckte det var sådär. Går runt. Körde bull, du vet. Man syns överallt här. Alla går i samma jacka. Det är bra att utmana sin comfort zone. Det gör jag rejält med den här. Massa blommor, fåglar, alltihopa. Inte min stil, men nu kommer det bli min stil. Ah, härligt. Nej, snyggt. Kul också ni som tittar in i chatten. Jätteroligt att ni är med oss. Jag tänkte att vi kickar väl igång lite sådär. Och för er som inte känner Mattias. Mattias är entreprenör, expert på att skala försäljning i företag. Med en karriär som vd, kommersiell direktör, försäljningschef och utbildare i försäljning. Och det vet jag, det har jag sett på nära håll också, hur duktig du är på att förmedla, strategiskt tänka och hur du faktiskt konkret kan få ut det bästa resultatet. Och idag har vi ju två stycken riktigt viktiga och intressanta ämnen, och det är ju som har med hur får man sina säljare att prestera snabbare, nå högre och stanna längre, som är en svår nöt för många bolag att knäcka, och sen hur du öka värdet av varje kund. Och det tror jag också är en frågeställning. Och du vet, en frågeställning som jag stöter på väldigt mycket när jag är ute och möter mina kunder. Hur maximerar man värdet, uppsäljning, cross-säljning och så. Så det här är super, superintressant stund vi får tillsammans med dig, Mattias. Så tack för att du är med oss. Kul att vara här. Riktigt kul. Var checkar du inifrån? Jag checkar in från Värmdö. Så jag är hemma. Jag har haft två sköna semesterdagar på Kolmården med familjen i går och i förrgår. Men nu kör vi en liten arbetsdag idag. Sista innan riktig semester. Härligt. Härligt. Riktigt. Och det är en riktigt bra väder ute. Det var vi typ 28-29 grader. Och jag står med fönstret på vid gavel här. Så är det en fågel som kvittrar. Så är det inte jag, eller jag har inte fåglar inomhus, utan det beror på att man måste bara fläkta ur lite. Så är det. Du, om man pratar då growth tuning, vad innebär det? För det är många buzzwords som är där ute och lite sådär. Men vad lägger du in i den här metoden? Men jag tänkte idag att vi ska göra det väldigt enkelt att prata. Enligt mig, de två absolut viktigaste mätetalen man vill få sitt företag att växa snabbt. Och det ena är employee lifetime value, alltså värdet av en anställd över tid och hur vi faktiskt kan maximera det värdet och hur vi mäter det värdet och vad vi kan göra konkret för att få våra anställda att både komma igång snabbare, nå högre och stanna kvar hos oss längre. Och det andra är customer lifetime value. Det betyder hur mycket en kund faktiskt genererar till oss över tid baserat på också hur mycket vi faktiskt investerar i den kunden. Och många av företagen idag mäter inte ens de här mätetalen. Och enligt mig är de två mest kritiska för att verkligen nå framgång. Så att det är kombinationen av de här två som jag pratar om, growth tuning. Och varför jag väljer ordet tuning är just för att det handlar om att alla bolag är unika. Man kan vara bra på vissa saker, man är mindre bra på andra saker. Det handlar om att ställa in sitt företag och sina parametrar utifrån vad man faktiskt behöver förbättra mest. Det finns inte ett enda framgångsrecept för alla, utan det handlar om att börja förstå så här, vad är vi duktiga på? Vilka frekvenser är rätt om vi använder liknelsen med en tuner? Och vilka frekvenser är det faktiskt som är som den här gamla radion där man det är lite hackigt, man hör inte riktigt ljuden. Så tycker jag just growth tuning förklarar det på ett bra sätt. Det handlar om att ställa in på rätt sätt. Jag gillar det också. Så om jag förstår det rätt, det här med blueprint. Alla pratar om det, blueprint. Alla har liksom att det finns ett facit. Det tror du lika lite på som jag, med andra ord. Utan det handlar om att utgå ifrån ens eget perspektiv och ens egna förutsättningar. Och precis som du säger, tuna in. För man hör ju mycket det här growth hacking och growth, alla möjliga typer av buzzwords. Men jag gillar din definition. Skarpt. Och varje företag är unikt. Sen finns det jättebra strukturer, tekniker och processer som man kan kopiera och verkligen steal with pride från andra företag som har lyckats. Men det handlar fortfarande om att göra det på sitt sätt. Alltså,
Jag brukade använda, när jag var utbildad, använde ett exempel med en målarbok. Du vet, en målarbok när du var liten så var liksom figurerna var ritade i svart och sen fick du fylla i dem med vilken färg du ville. Mm. Det är lite så man kan prata om det här, att liksom strukturen finns där, figurerna är ritade, de kan man sno. Men sen handlar det om att se vilka färger är som det ska fyllas med för ditt bolag om man gör en bild i liknelse. Snyggt. Ja, det gillar jag verkligen. Och vad ser du då? Vad är utmaningen då? Man pratar prestera snabbare, nå högre, stanna längre och så här. Vad är din erfarenhet som har jobbat på många olika roller och varit med i både på ledning och högsta ledningsnivå egentligen ner till på försäljning? Vad ser du är utmaningar och varför gör folk inte det här mer? Varför får de inte liksom sina säljare att prestera snabbare och sådär? Vad är motstånden liksom? Eller vad är det för situation som uppstår? Det är det som är så spännande att dels ha jobbat med rekrytering i många år som jag nu gjort och förstå den utmaningen inte bara inom säljarrollen utan inom massor av olika roller i företag och förstå vad företag gör fel och vad de gör rätt. Men sen också komma från utbildningssidan där man just har verkligen kommit in för att få personer att prestera bättre. Och då har ju missmatcharna blivit väldigt tydliga för en vad som faktiskt saknas. Och det absolut vanligaste misstaget företag gör överhuvudtaget om vi börjar med de anställda, det är ju att man misslyckas fatalt i att överhuvudtaget omborda personen från första början. Så att hur snabbt man får igång personen, där är en extremt kritisk punkt där du också sätter företagets värderingar, sättet du utför möten på om du säljer till exempel. Och där är väldigt många bolag som misslyckas idag. Och det visar sig liksom 82%, man har 82% högre retention av personer som stannar i bolaget om man har en riktigt bra onboardingprocess på plats. Mm. Men 88% av företagen är inte bra på det enligt de anställda. Och det är ju rätt horribla siffror. Ja, men det är det ju. Det är det ju verkligen. Och om man ställer det här samma fråga till bolagen då, vad säger de? Anser de sig då vara mycket bättre och så finns det en diskrepans och gap däremellan eller håller man med om att de är så dåliga? Kollar man på HR-chefer så är ju en av de viktigaste prioriteringarna för HR-chefer idag nummer ett för många i många undersökningar är just onboardingprocessen. Så den har blivit väldigt highlightad under de senaste 1,5 åren skulle jag säga. Och nu är det inte bara onboarding som är hett utan jag var på en mässa för 1 år sedan och då hade det exploderat med preboarding-verktyg också. Hur man faktiskt kan ta vara på den anställda redan innan den börjar. Så att trenden pekar ju väldigt starkt dit att om man har tillräckligt mycket självinsikt för att se att det här är någonting som vi behöver börja ta tag i. Sen är frågan om man alltid gör det på rätt sätt. Mm. Och om man tänker sig då som säljare nu då, säljare ska ju vara där för att bringa till tillväxten och är ju en del av tillväxtmotorn. Hur liksom bör man då göra för att de ska komma igång och prestera snabbare? Vad har du sett för nycklar som är viktiga att komma igång med för att komma upp till speed? För det vet vi alla som har anställt säljare som man har trott på men som inte kommer upp i fart. Och 4, 5, 6 månader senare, det kanske till och med 1,5 år senare inser att det här var ingen bra. Eller det var inte rätt person på rätt plats. Skulle kanske passat i ett annan kontext men så funkar det inte. Hur snabbt kan man göra den bedömningen också? Jag är jättenyfiken på. Mm. Det är ganska spännande. Jag hörde en saying för flera år sedan, så här, vill du få en anställd att läsa en bok så ska du få den att läsa den innan den börjar, för då är den mest motiverad. Och det ligger väldigt mycket i det, att verkligen nyttja preboardingen, att skapa verktyg där det gör det lätt att ta del av företagets värderingar, få höra vdn prata, få höra kollegor prata, börja lära sig så mycket du bara kan om bolaget så att det redan sitter innan du börjar, för du är ju oftast vetgirig, du vill ha reda på saker. Och nu har jag också varit involverad genom att jag är rådgivare för Fictive Reality som jobbar just med VR. Där är ett bolag som vill applicera VR så att man faktiskt kan träna cellteknik i cellstrukturer redan innan du har börjat. Så du kan liksom träna på cellmöten, se cellmöten innan du ens har börjat på jobbet. Så jag tror verkligen att våga nyttja den tiden, för att jag tror företag är lite rädda för att man vill inte sno för mycket av personens tid. Men alla vi som har börjat på ett nytt jobb vet ju hur extremt motiverad man är, att man vill komma förberedd och sådana saker. Så jag tror dels att våga nyttja den tiden och fylla den maximalt och sen
att skapa en bra onboardingstruktur som inte bara handlar om kunskapen, det du faktiskt konkret ska kunna, utan där finns extremt tydliga förväntningar. Det här ska du ha lärt dig efter en vecka, efter en månad, efter 3 månader, efter 6 månader. För att du ska lyckas med det behöver du prata med de här personerna, du behöver gå de här utbildningarna, du behöver göra de här sakerna. Så det finns väldigt tydliga förväntningar även på den anställde kring saker man ska göra. Och sen tror jag också att inom sälj så har vi fördelen av att allting är väldigt mätbart. Jag gjorde en analys på ett av företagen jag jobbade på där vi kollade på våra nya säljare. Där såg vi att redan efter 2 veckor så kunde vi egentligen se om personen skulle lyckas eller inte lyckas. När man började analysera all historisk data på säljare. För då såg vi att hade man nått en viss aktivitetsnivå de första 2 veckorna. Så lyckades nästan till alla de personerna. Medan om man låg under det så hade det slutat med att personen slutade att visa upp den eller rensa upp sig själv senare. Så att jag tror den typen av data finns också för många bolag som faktiskt kan identifiera vart det är liksom the tipping point. Vad finns det för saker under ens första veckor, månader som avgör om det kommer lyckas på arbetsplatsen eller inte. Och jag tror att göra den tiden, alla anställda ska få en riktigt bra chans och alla möjligheter att lyckas, men jag tror också om att det handlar om att göra den tiden väldigt konkret och väldigt tydlig både för en själv men också för en anställd. Och vad ska man säga, minska lidandet om man misslyckas och för guds skull inte låta det gå så långt att en anställd känner att den misslyckas på jobbet, utan istället att den får insikten kanske av att den inte är på rätt ställe och kan lämna ditt företag som en ambassadör. Ja, och jag tänker där, när du sa de här 2 veckorna, för det är ju superintressant, för där har man någonstans identifierat vissa då, jag kan tänka mig aktivitetsmål, resultatmål kanske lite svårare med tanke på att efter 2 veckor kan man inte förvänta sig mirakel, i synnerhet om du säljer en komplex business-to-business-produkt eller något liknande, men då är det aktivitetsmål. Hur många skulle du säga har tydliga sådana i onboardingen, liksom i din erfarenhet, och tror du att det är där man går miste av att man inte har en tydlig liksom, vad ska man säga, vet vad tipping pointen är? För jag gillar din metafor där med tipping point, liksom crossing the chasm, när går det över och man känner att nu lossnar det lite. Jag har ingen liksom statistik på det, men kollar jag bara på, när jag jobbade med säljutbildning, jag jobbade med drygt 60-talet företag, jag skulle säga att ungefär 10 av dem hade tydliga parametrar, men inte så tydlig som vi lyckades skapa med de här 2 veckorna, alltså en så tydlig indikation, men där man ändå hade fått data och statistik och såg att okej, det här kan visa om en anställd går i rätt riktning eller inte. Men det är också viktigt att tänka på, alltså, aktivitetsnivå är ju väldigt bra, och det är ju inte bara bra inom sälj, utan det är flera andra områden. För det, om du tänker att du liksom går ut och springer, är det ju samma sak. Men om du inte ens börjar springa så kommer jag aldrig ha någonting att coacha dig på. Men om du i alla fall försöker börja springa och snubbla efter några steg, men helt plötsligt finns det någonting jag kan vara där och göra. Och samma sak gäller om du börjar på en ekonomiavdelning. Om du inte börjar testa att bokföra så kommer jag aldrig kunna korrigera för att det ska bli rätt eller korrekt, utan så här, starten och den motivationen, drivkraften behöver finnas hos den anställda, och det kan man identifiera väldigt snabbt. Mm. Och sen handlar det inte om att det behöver vara rätt aktiviteter från start, utan det behöver bara vara aktiviteter. Och jag vet, det fanns en undersökning, tyvärr jag inte hittar källan på det, men som visade så här att antalet aktiviteter i företaget avgjorde väldigt mycket tillväxten. Alltså det kunde avgöras på så här, hur många gånger receptionsdörren öppnades fram och tillbaka var korrelerat till tillväxten på företaget. Att det handlar liksom om att alla personer faktiskt gör saker. Mm. Ja, klockrent. Och, så att en parameter är där då att ta reda på kanske då, vad är ens tipping point? Det är ju en klockren del att försöka analysera den KPI, eller vad man ska kalla det, OKR, beroende på vad man tycker är liksom lämpligt att mäta på. Men sen tycker jag ju det här med preboardingen är ju superintressant just att göra där. Vad har du haft för erfarenhet där? För där kan jag säga så här, preboarding, när du nämner det så låter det superlogiskt liksom. Men ska jag vara helt ärlig, jag tror jag aldrig varit med om det, jag har aldrig hört någon som varit med i en duktig preboarding, alltså före du faktiskt kommer till arbetsplatsen, att få kanske material, en bok, vad vet jag, sådär. Vad skulle du säga, är det fortfarande väldigt tidigt med tanken kring preboarding, eller är det bara jag som är efter? Det är fortfarande väldigt tidigt. Det är få som är duktiga på det.
Jag skulle säga att många basala saker har börjat komma på plats. Att man kanske får ut en viss information. Man kanske får reda på lite lunchställen som ligger i närheten eller sånt. Men inte så att man har kommit så långt att verkligen börja ta del av företagets liksom, historia eller kultur eller de här bitarna. Och där tror jag att det finns mycket kvar att göra. Också bara att redan innan första dagen att faktiskt kunna få träffa sina blivande kollegor. Det är en sån enkel sak för företag att göra. För att idag, kollar man på marknaden idag så är det fler och fler som till och med hinner sluta innan de ens har börjat. För att de blir attraherade av ett annat bra jobb. Jag hade en kompis till mig som slutade ett bra jobb på en bank och hade liksom 7 olika erbjudanden inom en vecka på andra jobb. Han signade på ett, men sen fick alltså de engagerade sig inte någonting. De förväntade sig att han kommer på måndag. Under den tiden hann ju de 6 andra börja kriga om hur de skulle få honom istället. Så jag tror också så här att som företag, bara för att en anställd har signat kontraktet idag, så kan du inte räkna med att det räcker. Utan verkligen så här, skapa ett medarbetarengagemang direkt från start. Alltså bjud in till kollegor. Öppna, om man kan öppna liksom, intranätet för den här personen. Gör det om säkerheten tillåter det. Annars skicka ut information. Och sen fundera på vad de redan liksom, skulle kunna se. Är det säljare så är det perfekt om de får se några säljmöten redan innan de börjar. Och andra duktiga säljare som har lyckats i företaget bara så de vet så här, hit ska jag. Det finns ju, det är ganska enkla saker att implementera. Det enkla, det känns ganska basalt. Samtidigt så, precis som du säger, det är väldigt få som gör. Och är det lite sådär, lite som du säger, lite slarv, för att det är ganska mycket slagsmål om talanger där ute. Precis som du visar med den här bankmannen som du pratade om. Men sen också det att man har lite förväntning på att, jag menar, kommer från sälj. Det är skillnad om du ska skola eller att, alltså, du ska lära en person som aldrig har sålt förut. Då kanske det är en annan idé. Men har du någon som har försäljningsbakgrund, då förväntar man sig någonstans att, men du har sålt den här produkten eller tjänsten, då borde du kunna fatta det här. Därför så gör man inte den här pre eller faktiskt onboardingen ordentligt. Att man har förutfattade meningar. Men du har 15 år försäljning så du kommer greja det här liksom. Tror att det finns en naivitet i det, eller liksom att man, kanske inte naivitet, men du förstår, lite slarv i att tror du där det kan skapa friktion, att man då inte kommer igång, till exempel att det är en konsekvens av att man har förutfattade meningar om den personen som ska komma in, att den är liksom duktig på sälj och därför kan den sälja vår produkt lika bra som någon annans, fast det kanske är en helt annan kontext liksom. Förstår du vad jag menar? Förstår du frågan? Ja, jag tror man tar, har man erfarenhet så tar man nu alldeles för givet att personen bara ska komma in och veta vad som ska göras och bara lyckas, men det handlar ju om så många andra parametrar. Och jag kommer ihåg själv där när jag började som säljare, så tog jag reda på, innan jag började så frågade jag några av mina blivande kollegor, då skrev jag till dem på LinkedIn bara så här, men vad är din snittförsäljning idag? Hur lång är din säljcykel idag? Hur många möten behöver du gå på för att få ett avslut? Så fick jag in liksom 5 olika värden och skapade ett medelvärde av det. Och då någonstans började jag sätta mål redan innan jag kom in på det företaget. Och det tror jag få individer som gör, men jag tänker om företaget kan börja tillgodose med den informationen, kanske fler individer som faktiskt börjar även liksom ha en mental inställning, om man har erfarenhet, om man vet så här ens förmåga att faktiskt börja så här, men det ska jag uppnå. Snacka om att liksom kunna få en produktion från dag ett egentligen av en individ. Riktigt bra. Riktigt bra. Och hur får man de här sen då, när de väl har, så att säga, kommit igång och pratar onboarding, att nå högre då? Liksom, och jag antar att nå högre lite bättre resultat. Vad finns nycklarna här som du har sett funkar? Men det som många gånger händer, dels så är karriärstegen alldeles för platt, speciellt i säljorganisationer. Att man har oftast en roll som säljare och sen blir du kanske kan, eller så blir du chef. Det finns väldigt få mellanlager, och vi identifierade när jag jobbade på Bravura till exempel, så hade vi hade account manager och sen så blev man senior account manager eller key account manager. Men då ställer vi oss frågan, hur kan vi få personer att stanna längre i en account manager roll? Hur kan vi få personer att tycka att den rollen är mer attraktiv? Och så började vi fråga om anställda, och så skapade vi egentligen att det blev account manager nivå 1, nivå 2 och nivå 3.
Så plötsligt hade vi skapat tre karriärsteg inom en och samma roll. Som gjorde att vi började förlänga tiden en person faktiskt stannade på varje steg också. Som också förlängde tiden de stannade kvar i bolaget. Men då behöver det vara kopplat. Det kan inte bara vara en titel som man förändrar. Utan titeln var ju hela tiden account manager. Men det var kopplat till att du fick en viss typ av utbildning. Du fick en viss typ av löneförmåner som var kopplat till de här olika stegen. Så att jag tror att man kan våga tänka karriärstegen i fler steg idag än vad man gör. För att kollar man på den yngre generationen så attraheras man ju många gånger av att göra karriär. Mm. När, jag vet inte hur många gånger en säljare börjar så frågar så här, men vad är nästa steg för mig? Liksom, det kan hända efter första veckan eller andra veckan. Det är inte guldklockan man siktar på längre. Då behöver företaget svara upp med att ha en bra karriärstege där också. Och göra det enkelt. Och det är också så här, jag läste en undersökning som Glassdoor hade gjort. Att 70% av de säljare som lämnar ett företag på grund av att de inte kände karriärutveckling. Det var högpresterade. Så att bara så här att ställa frågan. Att jag kanske har ett möte med dig liksom, där vi pratar så här. Så här ser din pipeline ut. Så här ser månaden ut. Vad behöver du göra mer mindre annorlunda? Och sen ett annat möte med dig som bara handlar om din karriärutveckling. Vad ditt nästa steg är. Vad som krävs för att du ska komma dit och så vidare. Jag tror de flesta glömmer till och med karriärsteget. De kanske gör det en gång per år i medarbetarsamtalet. Men däremot har man väldigt mycket fokus på resultatet. Vilket gör att man tappar de här högpresterarna. Jag tror det är viktigt att liksom lägga fokus på individens karriärutveckling. Månad för månad också. Mm. Verkligen. Och det där är superintressant det du sa, det här med att bygga upp de här rollerna och de här rollstegen. För att jag menar, det vet vi psykologiskt. Att vi människor, det är ju samma sak som när vi mår dåligt psykiskt. Det spelar ingen roll för vad. Det är ju därför att vi ofta står still och trampar på samma plats. Och det är det vi ger ett utrymme för säljarna att känna att man når framåt. Man utvecklas. Och man får nå de här stegen. Och det tror jag är superviktigt. Och precis som du säger, nu jag reflekterar. Jag tänker samtidigt här tillbaka på de gamla säljjobben jag själv har haft. Och det är precis som du säger. Man är någon typ av säljare. Sen blir man någon typ av account manager. Kanske någon key account. Eller så hoppar man över det steget så blir man key account. Men ungefär där är det stopp. Därför att försäljningscheferna sitter där i 10 år och kommer sitta där till de går i graven. Liksom. Eller så ska ju vdn bli... men du vet, det är för långa hopp. Så att precis som du säger, att naturliga steg där att bygga det känns ju som en superbra sak för att känna att man vill utvecklas inom bolaget. Så det är en jättebra del. Mm. Och finns det något mer där att tänka på då? Förutom att bygga de här som ni hade account manager 1, 2, 3. Finns det något annat att tänka på som du tycker är viktigt? Utifrån perspektivet att nå högre och vilja stanna längre. Liksom. Sen handlar det väldigt mycket om hur vi jobbar med utveckling och utbildning överhuvudtaget. Alltså, jag är ju så, och det är ju för att jag kommer från en säljutbildad bakgrund också. Men jag är så trött på de bolagen som tar in en säljutbildare och tänker att det är en one hit wonder och så kör man det och sen så kör man nästa satsning om 3-4 år när det är tillräckligt många nya som har kommit in. Alltså när man inte förstår att utbildning och träning är någonting som ska ske varje dag, varje vecka och du behöver hitta strukturer för det. Du behöver få det till en del av din kultur att göra det. Då tror jag också så här att man faktiskt får säljare att nå högre och stanna längre. Och man behöver kanske förändra målsättningarna. Alltså en säljare som har jobbat i 3, 4, 5 år kanske är trött på att bara prata om hur många möten som den genomför varje dag, varje vecka och så vidare. Men däremot kanske man kan prata med den säljaren om hur har du utvecklat den här kunden? Hur många nya beslutsfattare har du lyckats nå ut till under de här månaderna? Hur mycket har du ökat försäljningen på den och så vidare? Så att man behöver också vara duktig på att förändra målsättningarna som man har på säljare. Man kan inte ha samma målsättningar för en helt junior person som en som har jobbat länge. För det blir också tråkigt. Du behöver skapa den här ständiga förändringen för personer. Men där är ju verkligen utbildning och utveckling något som är viktigt. Och det är inte bara säljutbildning utan... Jag vet själv när jag var säljare så fick jag vara med och utveckla vårt nya säljprogram. Det tyckte jag var jättehäftigt. Och vi har helt plötsligt i en grupp med 6 andra personer från hela världen och fick skapa ett program som skulle köras av 3000 personer. För att jag hade duktiga chefer som sa att Mattias ville fortsätta utvecklas. Här finns ett projekt. Vi promotar honom för det och så får han göra det. Så att det behöver inte handla om att det behöver vara en titel som ändras för att du ska utvecklas. Och det behöver inte vara en ny utbildning som ändras utan det kan vara olika... projekt, det kan vara olika ansvarsområden. Du kanske får driva veckomötet under några veckor eller
Du kanske får ha månadens inspiration på månadsmöte där du får hålla utbildning om någon sak som du är duktig på. Och jag tror det här är många bolag mindre bra på, att verkligen så här, ta hand om de här personerna så att man känner en utveckling hela tiden. Mm. Och jag får ju lite inspiration när du säger det där, att lite Google-tänket, att så här, du ska jobba 80% med din liksom kärnuppgift, och sen har du, vad ska man säga, 10% i work and play, och sen hade de 10% någonting till, eller så var det 90-10, jag kommer inte riktigt ihåg, men att man har någonstans 10% av sin arbetstid i att, precis som du säger, ja, men ta sig an ett nytt projekt, oavsett om det är månadsmötet eller om det är, vad vi tar, nästa webbinarie vi ska ha inom vår produkt eller någonting sånt. Tror du på att det är en av nycklarna för att liksom också få cellen att stanna längre och vilja utvecklas, att sätta sådana typer av projekt? För precis som du säger, jag har inte själv varit med om det så, men det låter ju fullt logiskt. Ja, men det tror jag verkligen på. Jag pratade med ett företag i förmiddag, så då pratade vi just om det här med, ska säljchefen sälja eller inte sälja till exempel, som är en fråga i många organisationer. Och det finns en jättebra tanke. Kristina som är min kära vän, som också pratade här förra veckan. Hon införde någonting på som jag tyckte var extremt bra, som var 70-20-10. Men då var det 70% är operativa möten, 20% är taktiska möten och 10% är strategiska möten. Och det är ju någonstans här, men 70% är ongoing business. Det är där du kanske går ut, liksom får in nästa order och så vidare. 20% är ju när du stannar upp med kunden, kanske har en månadsavstämning eller kvartalsavstämning. Så här, vad har hänt? Hur ser vårt samarbete ut? Vad ska hända framåt? Och där kopplar man in säljchefen. Där ska ju säljchefen vara liksom engagerad, delaktig. Och sen 10% är strategiska möten, som kanske är en gång per år, där man tar med vdn på ett möte för att se så här, hur kan vi lyfta det här samarbetet med den här kunden till nästa nivå. Så att jag tror att man kan jobba på det sättet också, få en utveckling. För jag som säljare kommer få en utveckling av att min chef hänger med mig ibland också. Så faktiskt jag kommer se och lära av den personen. Och sen att jag faktiskt tar med vdn också ibland. Och kunden kommer få en utveckling av vårt samarbete. Och då blir det någonstans att du faktiskt tidsbestämmer lite de här typen av möten. Och samma princip kan du använda. Att 70% är liksom operativt jobb. 20%, ja, men då vidgar du ramarna. Då kanske du faktiskt sätter ner med dina kunder och funderar så här, men vilken kund av de här har större potential? Vilka kan växa? Vilka kan utvecklas? Finns det någon i det här företaget jag kan lära mig mer av? 10% kanske att gå en utbildning. Mm. Så att, liksom, den tidsfördelningen kan du använda både i möten, du kan använda din personliga utveckling och så vidare. Och efter att jag testade att göra det själv som vd, att bara bryta ner så här, en vecka. Hur ser den ut om jag fördelar 70-20-10? Det blev ju väldigt tydligt för mig direkt hur jag skulle, vart jag spenderade för mycket tid, och det är ju oftast på det operativa som det hamnar, och man glömmer det taktiska och strategiska, och då är det väldigt lätt att man stannar i sin utveckling och företaget slutar att växa. Mm. Och det är det som händer med många, många bolag, att man stannar kvar i det operativa tänkandet, man går aldrig till det taktiska eller strategiska, vilket gör att man aldrig analyserar egentligen vad man kan göra mer eller mindre annorlunda. Vilket gör att tillväxten är noll och ingenting, istället för att kunna vara 20-30-40% genom att göra det. Och vad tror du det är anledningen då? Är det för att man inte vågar, eller som jag menar, alla har ju, vad ska man säga, är du ett framgångsrikt bolag, det är högkonjunktur, det trycker på liksom i affärer och det händer mycket saker, och jag menar, är det mycket affärer på väg in, det är också mycket kunder som behöver extra attention, och det har ju sina effekter. Tror du det är därför som gör att man bara är nere i det här operativa liksom jidderjadder varje dag, man lyfter liksom inte riktigt blicken, eller är det som alltid en planeringsfråga? Jag vet att det är så här larvigt, så här, ja, men det är klart att det alltid är en planeringsfråga, alltid är ju det, men är det därför du tror att man inte gör det, eller vad ser du? Ja. Jag tror de flesta har inte reflekterat, alltså så här, det första det är en reflektionsfråga. Mm. Jag tror de flesta har inte ens stannat upp och reflektera över vart de faktiskt lägger sin tid. Och när du har reflekterat, ja, men då kan du börja planera. Så det är liksom det steget innan. Det är samma sak i ditt säljteam, så här, att börja reflektera, så här, vilka individer lägger jag ner min tid och energi på? Jag skulle säga så här, de flesta säljorganisationer, där lägger ju säljchefen ner sin tid på lågpresterarna. Och jag säger, gör inte det. Lägg din tid på högpresterarna. Höj den ribban. Få dem att prestera bättre. Få dem att visa vägen ännu starkare, ännu bättre, så kommer fler följa med på det tåget. Men istället så fokuserar man liksom på problemen.
Så det är liksom så här, fokusera på styrkorna, det som är bra, det som funkar. Och började så här reflektera bara så här, men kolla en vecka. Alltså jag brukar, när man har ledarskapsutbildningar så brukar alltid en uppgift vara att man får ju en tidslag. Och det har börjat köra mycket med säljare också. Att, ja men gör en tidslag för hur en vecka ser ut. Vart lägger du din tid? Och de flesta blir häpna över vart de ligger sin tid. Det är väldigt lite på antalet kundmöten. De säger så här, jag kan inte ha fler än 7 möten i veckan. Nej, okej, hur lång tid tar ett möte? Ja, men det tar en timme. Okej, hur lång tid tar det att ta sig fram och tillbaka till kunden? Ja, men det tar också en timme. Ja, men okej, då har vi 14 timmar. Vad gör du av all annan tid? Ja. Och så börjar man liksom grotta i så här, vad kan bli liksom effektivare? Så att det första är bara så här, börja reflektera, vad gör jag av min tid? Vart investerar jag den tiden? Mm. Vad är jag chef så här? Hur prioriterar jag den också på min anställda? Men när jag är en säljare idag, hur lägger jag den tiden i mitt eget arbete? Lägger jag någon tid överhuvudtaget på att reflektera vad jag kan göra bättre? Mm. Nej, skitbra. Du, jag har några frågor här från chatten. Kul, Irene är med. Hirja, Andreas är med. Kalle, det är ett gäng här som är med. Jätteroligt att ni är med. Andreas frågar, hur ser du på målbilder kopplat till morötter? Behövs det? Ja, det var frågan. Jag stannade upp där som om det skulle komma ner. Men det var inte det, utan det. Jag gjorde bara en så här för lång konstpaus, och det blir bara konstigt. Nej, men hur ser du på målbilder kopplat alltså, till morötter? Behövs det liksom? Jag tror att det behövs i viss mån. Jag tror att det finns en, vad ska man säga, när jag blir för mycket av någonting. Det har blivit en övertro på det i vissa bolag, och kanske lite för mycket morötter. Men absolut att det finns någon form av morötter. Men jag tror så här, det man inte får glömma är ju någonstans nu närbelöningar. Alltså, man brukar ju prata om belöningar så här, om du gör det här, då får du det här. Och det finns ju väldigt mycket av i bolag idag. Men jag tror det bolag ska vara duktiga på är så här, om medarbetare har gjort en fenomenal insats, oavsett om den har sålt mycket eller det var ett fantastiskt kundsamarbete eller en hjälpt en kollega eller någonting, belöna den när den har gjort det. Så nu när du har gjort det här så får du det här. Och det ska vara överraskande belöningar. Det är de som kommer ge mer effekt istället för de här morötterna. Om du når det här, då får du det här. Mm. Och det där tycker jag är ju skitbra. Det där kan jag ju skriva under på också. Jag är ju från den nischen med ambassadörer, som du vet också. Vi känner varandra lite sen tidigare. Men det är ju samma sak där vi pratar om att belöna beteende och resultat. Mm. Där man oftast i en säljorganisation belönar resultat, men inte det beteendet. Och det är samma sak. Vill du ha rekommendationer, vill du ha ambassadörer som tar hand om det, ta också beteendet. Jag menar, folk rekommenderar det, men det kanske inte alltid leder till affär. Det är lite samma där. Där tror jag många glömmer just det som du säger, att man vill ju, för det är trots allt det du vill åt, det är ju beteendet. Shit, du går i rätt riktning. Okej, du gick på en sten här, det vart ingen vinst. Nej, men skitsamma, gå i samma riktning ändå. Det kommer komma. Och där tror jag är superviktigt, precis som du säger, att och också belöna det som du inte känner till. För det blir ju en surprise liksom. Men sen också kopplat till mål. Jag är en stark förespråkare. Och de som har liksom hört mig någon gång förut. Jag brukar prata om målsättningar i 3 nivåer. Men att man har good, great, awesome. För det är också så här. När du sätter en målsättning så antingen når du den eller inte når den. Och det skapar en känsla av ett misslyckande om du inte lyckas. Och en kortvarig effekt av lycka om du lyckas. Men genom att sätta mål i olika nivåer. Så tar du hela tiden och liksom, vad ska man säga, utmanar din egen kapacitet. Att good, det är liksom så här, det är typ det vi kallar för budget eller prognos. Medan great, det är det som de flesta skulle kalla för ett mål. Det är typ 50% chans att jag lyckas. Och awesome, det är när du börjar bryta barriärer, börjar fixa någonting. Börjar sälja dubbelt så mycket helt plötsligt. Vad ska krävas för dig då? Men det häftiga när man bryter ner det till så här, okej, för att jag ska nå mitt awesome-mål, vad behöver jag göra varje dag för att lyckas med det? Då skapar det ju en drivkraft hos individen som är så sjukt mycket starkare än några morötter i världen. Så att det kan jag säga, det är väl korta svaret på den frågan. Så här. Jobba med att hitta drivkraften i individens målsättning och lägg dem på flera nivåer för att stretcha individens potential, så behöver du inga morötter. Nej. Och när du är morötter, fokusera på nu när. Ja. Ja, men jättebra. Det där gillar jag. Good, great, awesome gillar jag. Perfekt. Jag tycker alltid så här, det är svårt att omsätta vissa saker på svenska. Och det där är ju ett typ exempel på när det funkar jättebra på engelska. Men good, great and awesome är ju perfekt. Ju. Nej, men sätt att så här, men trygghet, realistiskt och barriär brukar jag säga på svenska.
Men det låter inte lika fint. Nej. Men hur, vi har ju varit lite inne på det då, men om man tar nästa del i det här. Nu har vi pratat om säljare, prioritera snabbare, nå högre, stanna längre. Och där har du gett en massa bra tips och sådär. Men, och du har ju lite kommit in på det, men hur ökar man värdet av varje kund då? För det är ju också en viktig del och det är någonting som väldigt många kämpar med. Man går dit, man säljer kanske en gång eller man säljer sin lösning en gång, men det finns väldigt mycket mer att göra. Vad är din erfarenhet här och vad kan du dela med dina erfarenheter, vad man bör göra? Nej, men så om man hårdrar det är väldigt enkelt när vi pratar tillväxt. Det finns två sätt att växa. Det ena är att du får nya kunder och det andra är att du ökar hos befintliga kunder. Det är inget konstigt. Och då finns det ju en missuppfattning många gånger hos bolag, tror jag. Att de som är snabbväxande bolag, de är duktigare på att faktiskt ta in nya kunder. Och där var ju Upsales gjorde en studie nyligen där de visade att men det är inte alls så. Kollar man generellt sett i bolag så kommer ungefär 60% av intäkterna från befintliga och 40% från nya. Men kollar man i snabbväxande bolag så är de duktigare på att generera intäkter från befintliga. Så 69% kommer från de befintliga kunderna och bara 31% kommer från nya kunder. Så att de som är duktiga på att växa snabbt är ju de som verkligen är duktiga på att ta hand om de befintliga. Och börjar man kolla sen på så här, okej, säljcykel och sådana saker, så ser man ju också att den är ju betydligt snabbare för befintliga kunder. Så det är liksom första saken är så här, börja och fundera på vilka kunder du har och hur maximerar du dem. Och där ser jag flera bolag som inte ens tänker på det. Alltså bara sätta sig ner och fundera så här, men vad är potentialen för att uppnå med den här kunden? Jag gjorde en kartläggning, vi hade 500 kunder, så gjorde en kartläggning av de kunderna. Vi delade in en kundresa i fyra faser. Fas 1 var typ så här, vi har gjort första affären med dig. Fas 2, vi har kommit in, du har börjat köpa av oss regelbundet. Fas 3, vi är en stående leverantör, du vänder dig till oss i första rummet. Vi har ett bra samarbete. Och 4, det är liksom partner, det är där man kanske skapar kreativa lösningar tillsammans för att verkligen maximera värdet för båda. Och bara så här, om jag frågar dig, 500 kunder, hur många tror du var partnerkunder? Ganska få. Ja. Av dem du analyserade, jag vet inte var du analyserade någonstans. Men jag skulle tänka på, har du 500 kunder så är det nog ganska få partnerkunder utav dem. Det beror på storlek på bolag såklart och sådär. Men jag tror att väldigt få är det. Utan de är en enda som liksom uppfyllde alla kvalifikationer för att kallas för en partnerkund. Och sen så var det en kund till som var någonstans mellan fas 3 och fas 4. Men liksom en av 500 kunder, det skapar en enorm potential på vilken kundresa du kan skapa på de andra 499 eller 498 kunderna. Och där tror jag få bolag överhuvudtaget liksom delar in kundresan i olika faser. Ja. Så här, värdera ett samarbete. Jag vet, när du pratar ambassadörer brukar du säga prata om så här, skala 1-10, hur bra är relationen? Eller hur stark är ambassadören? Men precis på samma sätt att faktiskt identifiera kunderna och sen gå ner på beställarna och göra samma sak. Vart står vi i samarbetet och hur kan vi öka det samarbetet? Där finns det extremt mycket att göra. Ja, förlåt att jag avbröt det där, men varför är det fortfarande så att vi springer så jävla mycket på nytt då? Ursäkta min franska här nu, men det här är någonting som vi tjatar om så himla mycket och som jag möter i bolag som fortfarande, när vi pratar om såna här saker, så intellektuellt så fattar vi det här. Det här är liksom inget nytt under solen, att säga, det kostar 5 gånger mer om man tar en ny än befintlig och bla bla. Det har vi tjatat om. Men det känns som att ändå så går vi de här gamla hjulspåren. Vad tror du det beror på? Eller vad är din erfarenhet? För att ibland kan jag nästan stånga mig blodig hos vissa. Där man känner så här, men vänta, titta lite bara under huven. Du har ju redan. Det är samma sak som nya connection. Du behöver inte ha fler kunder. Nej. Du kan få alla, har du 500 kunder och analyserar precis som du säger, x antal stakeholders på de här 500 kunderna och du jobbar i en viss bransch. Du behöver inte fler. Har du 1500 personer, alla de kan ju ge ingångar till nya kunder om de är nöjda och glada. Du behöver inte ha nya kontakter. Du kan gräva där du står. Men lik förbannat så går man på det här nya. Är det ett liksom mänskligt fenomen liksom att vi... Men jag skulle säga, har vi och det där har vi inte, så därför ska vi gå dit? Eller vad nej, jag tror så här, vi är felorganiserade för det mesta. Alltså, vi tänker att det är en säljare som alltid jobbar med en kund. Och
säljare olika drivkrafter. Så kollar jag på mig själv till exempel. Jag får världens kick när jag får in en ny kund. Det finns inget bättre i hela världen att gå från en kund som inte ens visste vem man var till att man har fått in den kunden. Men sen när man signar kontraktet, då har jag varit handen på hjärtat. Jag har varit ganska nöjd. Det har inte funnits den här hungern och jakten kvar som man pratar klassiskt där med hunters. Alltså, verkligen så att den har inte funnits kvar på samma sätt hos mig. Men det är ändå jag som ska fortsätta hand om den här kunden år efter år. Så jag tycker till slut, fast det kommer in miljonorder, så tycker jag det blir lite tråkigt. Och jag är inte den bästa personen att göra jobbet längre. Det är så jag tror många säljorganisationer klassiskt är uppbyggda. Att man inte nyttjar individernas styrkor. För att det finns personer i våra företag. Nya, om man kollar på SaaS-företagen är duktigare på det. De delar ju in det i sälj och customer success. Och det är lite grann det tänket vi behöver någonstans gå till. Även i alla andra typer av företag. Att vara duktiga på så här. De personer som är duktiga på att vidga en affär, som är duktiga på att få fler beslutsfattare hos en kund och sälja, som går igång på det, de ska ju få göra det. Och de personerna som gillar att jaga nytt, skriva nya kontrakt, de ska ju få göra det. Jag tror så här, organisatoriskt så är det ett fel vi gör i många bolag, att så här, du äger en kund och du äger en typ för allt det. Det är få säljare, alltså det vet jag ju själv också, det är få säljare som är duktiga på bara så här, nej men jag ger ifrån mig den här mångmiljonkunden. Varsågod. Mm. Jag tycker inte det är här är min provision. Min provision gick rakt ut genom fönstret. Nej. Ja. Och det är det som, och det blir andra problemet. Det är ju att många bolag fortfarande är så provisionsstyrda. Så att jag tror att man behöver ju liksom se över belöningsmodellerna på ett helt annat sätt inom sälj. Och våga jobba mer med högre fasta löner och jobba mer med teamincitament så att man kan få till det här samarbetet. Sen självklart kan man få någon form av kickback på att man är duktig som individ. Men den får inte överglänsa allting annat. För då får vi bara liksom massa stora upplösta egon som sitter där och äger sina kunder. Jag vet inte hur många gånger jag har suttit i ledningsgruppen där man alltid har pratat om så här. Om det inte är säljaren som äger kunden. Det är vi som företag som äger kunden. Men går du till en säljare och frågar vem äger kunden, så säger de, det är jag, de köper jag mig. Och man är liksom den stora allsmäktiga personen. Så jag tror att det är första sättet att börja våga organisera företagen utifrån vad individer faktiskt är bäst på. Mm. Och då ska man inte ha Mattias Härenstam som en farmer som bara ska jobba med att liksom utveckla en befintlig. Man ska ha honom ute och liksom jaga nytt och hitta nya möjligheter. Mm. Så egentligen, hur du ökar värdet av din kund? Att vara tydlig med att segmentera. Vilka kunder har vi? Segmentera dem. I både omsättningsmässigt men andra parametrar såklart, både monetära sätt att liksom sätta in någon typ av matris, men också liksom vad har vi för att identifiera vilka key players eller stakeholders vi har på de här bolagen, och se vad har vi för potential. Jag tror det där är ypperligt att göra, och det vet att jag har hjälpt en del av mina kunder som jag coachar också att göra, just för att få en förståelse för vad finns det för möjligheter, för det är det är så sällan tycker jag man tittar verkligen under huven på riktigt. Och gör det regelbundet. Någon gång per år. Ja, men det är klart att man gör det. Någon gång så ligger det i CRM att man kan trycka på en Excel-rapport. Men att strategiskt jobba med det. Det är riktigt, riktigt bra. Men sen när du segmenterar kunder också. Att du inte bara går efter klassiska så antal anställda, omsättning och så vidare. Utan jag fick den frågan nyligen av ett bolag. Så här, men hur segmenterar man egentligen kunder på ett bra sätt? Och ett enkelt sätt att segmentera är att börja tänka så här, men vilka kunder, om man kollar på ens befintliga för sig, vilken kund är vi en leverantör hos, vilken kund är vi en partner hos och vilken är vi ett komplement hos? Bara det kommer ge dig svar på vart är det du ska investera din tid. Det är väl självklart att du börjar investera tiden i dina partnerkunder och utveckla dem. Sen har du dina leverantörskunder, hur kan du få dem till att bli partnerkunder? Och sen har du de som bara ser det som ett komplement där idag, hur kan du göra för att få dem att se dig som en leverantör? Men det är ju inte komplementskunderna du ska börja att satsa på. Oavsett om det är häftiga varumärken eller någonting för ett bolag. Mm. Och precis på samma sätt ska du göra om du sätter en drömkundslista och funderar så här, vilka kunder vill jag börja jobba med. Att faktiskt börja analysera de företagen och se vad har vi för potential på den här kunden. Kan vi bli en partnerkund? Är det så de jobbar med sina andra leverantörer idag? Eller är det så att det är liksom ett stort företag som bara kör sina upphandlingsprocesser? Där vi alltid bara kommer vara en av 20 andra som är med och levererar. Ja, men då kanske inte där vi ska investera den mesta delen av vår tid heller. Så jag tror vi behöver tänka på ett annat sätt i vår segmenteringsprocess än vad vi har varit vana vid.
Verkligen, och där tycker jag, och där har jag fått mycket inspiration från väldigt många duktiga som jag mött genom åren, att också lägga på i segmenteringen, klassiska segmentering A, B, C, 1, 2, 3 och du vet, så här, som ofta går på omsättning, precis som du var inne på, men också precis som du sorterar på i vilken fas är de och vilken potential har de. Men där skulle jag också vilja lägga till, jag vet inte vad din åsikt är där, men också lägga in andra mjuka värden, alltså i form av hur är relationen med det här bolaget. För att jag har ju stött på kunder idag som jag har sagt att de är fimpar, de där kunderna, och de bara, kan vi inte göra. Den där står för typ 5% av omsättningen. Ja, men du har två stycken på kundservice som knyter sig i magen när de ringer in. Och de är för jävliga. De ringer varje dag. Och då har man inte mätt att de har liksom varit på där. Jag vill säga, fimpa. När de hade fimpat de där kunderna, helt plötsligt så blommade de ut. Och de kunde servera, precis som du sa, mer strategiskt viktiga kunder. Så jag tror det är en viktig del att också inse att så här, alla kunder ska man inte ha. Vissa kunder ska ut liksom. För att vara krass. Och där tror jag att också de här mjuka värdena är viktiga. De kanske man inte alltid fångar upp på ledningsrummet. Att så här, ja men de här tjänar vi bra på. Därför behåller vi dem. Men nere på leverans- eller supportavdelningen, där mår de skit för att de blir ja, munhuggna eller vad det än må vara. Så att jag tror att det finns en dimension att lägga till också de där mjuka värdena. Det har jag haft en positiv erfarenhet. Vad anser du om det? Nu kastar jag upp en boll här. Nej, men dels ena saken är med bara så här, hur mycket tid vi lägger ner. Drömmen är ju, vissa konsultföretag kanske har de systemen där man verkligen ser så här, hur mycket tid lägger vi ner i varje steg med varje kund. Men de flesta företag tror jag inte har det. Och där var en sak som jag gjorde, var bara se så här, hur många aktiviteter har vi på varje kund. Och sen delade jag det täckningsbidraget vi hade för kunden på antalet aktiviteter. Och då fick jag helt plötsligt ett täckningsbidrag per aktivitet. Och då kunde man ju väldigt tydligt se enorma skillnader mellan företag vi lade ner extremt mycket aktiviteter på. Det var möten, det var uppföljningar, det var saker som hade ett väldigt lågt värde per aktivitet. Och där vi hade andra som hade extremt höga värden per aktivitet. Och det hjälper igen att börja prioritera på rätt sätt. Så att hitta ett sånt KPI i ens egna bolag. Eller som säljare att hitta ett sånt KPI själv. Så här, vart lägger jag ner min tid att faktiskt kolla på så här, alla möten, mejl, uppföljningar jag haft. Vilka kunder har det berört? Och hur många de varit kopplat till vad den kunde generera, kopplat till de mest lönsamma kunderna och skillnaden däremellan. Men sen så ett kriterie för det här som vi pratade om tidigare, fas 4-kunden. Det var ju att man skulle ha minst 10 beställare hos kunden. Där vi hade en relation som graderades på en skala, alltså 1-10, där man svarade att det var 9-10. Mm. Hos 10 beslutsfattare. Så absolut att inkludera mjuka värden. Ja, fantastiskt. Nej, men riktigt bra. Tiden rinner ju på här. Vi har ju så mycket att prata om. Men du, får jag bara dra en liten fråga slash spaning på framtiden då? För jag menar, nu pratar vi mycket försäljning. Och försäljning är en motor i ett bolag. Det är i kombination med marknad, kombination med leverans. Kommer alltid vara en viktig del för tillväxten. Men vad tror du om säljarens framtid nu då? Det är klart att, och jag menar inte generellt sett att sälja i cold calling är död. Det är inte sånt där larv. Men däremot att det flyttas ju en del här nu. Tror du, precis som jag har någonstans ett påstående här nu, att jag tror att säljaren framåt måste vara mer mångfacetterad. Vi pratar social selling, vi pratar att det finns mycket fler kanaler idag. Såklart att nå ut till beslutsfattare och nå ut med sitt budskap. Tror du, det är egentligen två frågor här. Den ena, tror att det flyttas så, och vad tror du att säljorganisationen måste flytta sig mot det? Det är den ena frågan. Och den andra är, kommer säljarna behövas på samma sätt framåt? Eller tror att man bör faktiskt lägga en del av den budgeten, tiden och fokuset mot marknad och varumärkesbyggande? Och kanske då, ja, klart att jag pratar om ambassadörer, men alltså de viktiga som ger rekommendationer in i bolaget. Vad tror du där? Om man ska börja med första frågan då. Nu har jag två frågor på en gång. Men man har ju pratat mycket om det här med, liksom, trend, med att sälja blir mer specialister. Mm. Och det tror jag delvis på, men jag tror att säljaren blir egentligen en mycket duktigare projektledare. Att en riktigt duktig säljare blir duktig på att snabbt identifiera vad är kundens behov, vad är det vi ska lösa här. Men sen är man duktig på att se vilka personer internt hos oss behöver vara involverade för att lösa det här på bästa sätt. Så det tror jag är liksom det första, att man mer monitorerar än att man ska vara väldigt duktig på varje del som man faktiskt säljer in. Man ska vara duktig på att verkligen förstå liksom kundens problem. Det är det första, och där har många en resa kvar. Och sen duktig på att koordinera det arbetet internt. Okej, för att vi ska lösa kundens problem, vad är det för saker vi behöver? Men sen så tror jag också att det säljare behöver bli duktigare på är att vara inspiratörer framåt. Alltså,
Jag gick en säljutbildning för flera år sedan, men jag tycker fortfarande så få pratar om den. Men det är att gå från det här, så här, what keeps you up at night till what should keep you up at night. Alltså som säljare så behöver jag vara så intresserad av din verklighet och din business att jag kan komma och berätta för dig om saker du själv inte har tänkt på. Saker ja, men som du drog nu, en framtidsspaning. Det här är vad jag ser. Hur kommer det påverka er? Där kommer säljarna behöva lägga mycket mer tid. För att inte bara så här, vara konsultativ och förstå, utan också vara, om vi pratar data, vara prediktiv också och förstå. Alltså förstå så att det här händer i omvärlden. Hur påverkas egentligen de här kunderna av det? Så där tror jag så här, projektledare och att bli mer prediktiv i sitt tänkande. Det ställer ju mer krav på säljaren. Så istället för att bli mer specialist på sin produkt, att bli mer specialist på den bransch eller den kundgrupp som du verkligen säljer till och vad de står inför generella utmaningar. Om jag får ställa om, jätteintressant. Om jag får ställa om den sista frågan, för den var lite rörig, nummer två. Men om man säger så här, om du har en säljavdelning med 10 säljare, så skulle jag vilja påstå att du skulle kunna fimpa 1-2 av de säljarna framåt. Och istället lägga den fokusen och marknad egentligen för att bearbeta inåt, vad heter det, på befintliga kunder och relationer och dubbla upp i marknadsföring och varumärke och PR-arbete. Håller du med om det? Eller för att sätta det på sin spets? Jag håller delvis med om det, för att vara politiskt tillbaka. Ja. Men jag tror så här, om du väljer att investera dig i marknadsarbetet, vilket jag kan tycka är väldigt rätt idag, om du gör marknadsarbetet på ett rätt sätt mot rätt kunder, rätt målgrupper och så vidare. Så länge det lirar med det säljarna faktiskt säger i mötena för att vara varumärkesbyggande, då är du helt rätt ute och det är en rätt prioritering. Men har du liksom en disresonans där, då kommer inte det vara lika framgångsrikt. Det är där jag tror väldigt få bolag lägger tid på. Ja, men jag kan ju prata själv, jag har ju drivit marknadsavdelningen också. Så man tar fram extremt bra content, bra artiklar, bra bloggposter och så vidare. Men väldigt och poddar också. Men sen pratar aldrig säljaren om det i sitt säljmöte. De pratar aldrig om den här senaste studien vi har gjort. Eller senaste bloggtexten som kom ut. Eller senaste poddavsnittet som vi lanserade. Men när vi verkligen lyckas är vi när vi får säljarna att också prata om det i kundmötet. Det är då någonstans vi får en helhet i det varumärkesbyggande jobbet. Och där har vi en jäkla resa kvar. Så att vi kanske skulle ta en eller två resurser till att istället träna säljarna i att göra den kopplingen. Och jag tror det. Här behöver marknad vara aktiva, vara med ute i säljmöten, vara med ute och lyssna, höra. Alltså, och samma sak tillbaka med säljare behöver vara duktig. Men vad sitter våra kunder med? Vad vill de läsa om? Hur uppfattar de om oss idag? Ja, men precis, för att då vara den här, både den här projektledaren internt för att föra kunden framåt, men också vara den här, som du sa, den prediktiva, alltså kunna se lite i framtiden, var den här lilla spådamen eller på sig, eller spåmannen, för att någonstans utmana också. Då tror jag att man måste in och även vara, man måste vara lyhörd för vad är marknaden på väg, och där tror jag att man måste tänka lite som en marknadsförare eller en PR-person, alltså vara upp och läsa intressanta artiklar kring och omkring ämnet, att förkovra sig själv. Och att tänka sig själv som inte bara som en ren 100% säljare, utan jag kanske är 80% säljare, 10% PR-person och 10% marknadsförare i kombination med mitt bolag och varumärke. Och det är där jag tror den förflyttningen lite. Jag vet inte, det kanske blir flummigt, men någonstans tror jag att det ligger någonting i. Men också om man kopplar tillbaka, alltså man kopplar tillbaka till medarbetarspåret, för det är precis lika mycket marknadsföring idag när man pratar om employee branding som väldigt många jobbar med. Och där kan jag också tycka att man har gått lite vilse ibland, att egentligen så borde man prata mer om employer image. För skillnaden för mig, employer branding är någonstans det du går ut och säger att ni vill uppfattas och vara och så vidare. Det du själv tycker, medan employer image blir mycket mer så här, men om jag träffar dig i ett säljmöte och du kommer från här, hur uppfattar jag dig? Vad är det jag tänker? Och det är någonstans, det är där vi ska investera massa resurser. Att oavsett vem du träffar i det här bolaget, om det är på en mässa, i ett säljmöte, ute på en after work och så vidare. Vad är det för image det bolaget kommer sända ut i, hur man beter sig, hur man är klädd eller vad det än kan vara. Lägg resurserna där istället för att lägga massa resurser på employer branding. Så här, hur lever vi och andas vårt varumärke i allting vi gör?
Så där har vi de där 1-2 marknadsresurserna blir de här image-experterna. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Nej, men jag tror den här spaningen, jag tror framförallt också i den här situationen vi är i världen idag. Nu är den väldigt upp och ner, men jag tror att många nu reflekterar över sommaren nu här och kanske tar lite extra mycket semester på vissa håll och får fundera. Och jag tror att en del avdelningar, tillväxtavdelningar, kommer stöpas om lite. Och jag tror att det är en bra, vi har fått jättebra content här utav dig. Det finns hur mycket som helst, så det är nästan svårt att summera. Jag brukar alltid summera lite sådär, men det är så många delar i det här som har varit superbra. Är det någonting mer du känner, Mattias, som du skulle vilja sända med och sända ut här innan vi självklart sen så här, var hittar man dig? Ja, men mig hittar man enklast på LinkedIn. Eller så hittar man mig på Instagram och där heter jag Lyckodirektören. Lyckodirektören. De två lättaste sätten att kontakta mig. Och ska man ta med sig 2 saker från idag så ska du fokusera på 2 mätetal. Fokusera på hur du kan maximera värdet av varje kund över tid. Och hur du kan maximera värdet av dina medarbetare. Och identifiera alla saker som krävs för att growth-tuna ditt företagare. Sjukt bra. Vilken jävla avslutning. Perfekt. Love it. Du, stort tack Mattias. Jättekul att du var med. Stort tack ni som följde med i chatten och var med live. Jätteroligt. Ha en fantastisk sommar Mattias. Och ni som tittade på återhörande snart igen. Ha det gött. Yes. Ciao. Ha det bra. Ciao.